Nu börjar vi. Men om videon kan sluta med att jag blir fångad av hästar, så är det väl, eller jag menar fångad av människor, så blir det väl okej. Men några människor försöker gå in på mig en sådan som jag har. Jag vill inte det här, att det är så störande. Till att lägga upp en video, ja. Men nu ska mina kollegor komma. Och vi får se när de kommer. Är det idag? Är det en... Nu kommer de, men de är lite mindre än mig, som ni kanske vet. Hela familjen skulle komma, va? Ja, men det var så att jag var för trött. Men det är okej ändå. Det är för att det är okej sådär. Ja, det är ju liksom okej.